Nej, jag tänkte väl bara på när jag skulle göra någon film utifrån någon film, tänkte jag, och det där med skräckfilm och Dracula, det har jag liksom levt med sen jag var tonåring och sådär, och det första barnförbjudna filmerna man kunde smitta in på där på ordenshuset i Munkfors, det var så spännande, vet du? Och så det, och just skräckfilmer har ju mycket kontraster och suggestiva stämningen med ljus och skuggor och så det, jag tyckte att det kunde vara passande ämne liksom att utgå ifrån. Samtalet om vem som ska bli nästa affischkonstnär, det gör vi allihop på festivalen, och vi har några önskekonstnärer, några drömkonstnärer, så liksom pratar vi om dem, och så bestämde vi oss för att fråga Lars Lerin i år. Så det, han är en av alla våra favorit- och drömkonstnärer. Ja, jag tycker om sådana stillsamma filmer som är lite meditativa, och Jan Troells filmer tycker jag mycket om, och å andra sidan tycker jag mycket om de här hysteriska Almodovar-filmerna också, så att, ja, det är väl allting, bara det är någonting som tar tag i en sådär. Jag blir lika imponerad varje år när jag ser hur konstnärerna har relaterats till ämnet film. Det är lika överraskande och lika spännande varje år att se, och för det kunde man ju kanske inte förvänta sig att det skulle bli ett Dracula-slott från Lars Lerin. Men jättefint också med de här bokstäverna som är under, som så här lite mystiskt. Får man fundera över vad är det som står? Det var oerhört nervöst blev det helt plötsligt. Men konstverket är ju fantastiskt, och det känns jätteroligt. Jag gillar det där ödesmättade i affischer och väcker fantasi och så. Vill man se film? Ted. Hej. Vad tycker du om affischen? Ja, den är, vad ska man säga, fantastisk. Med ett ord. Den är fantastisk, det är jättefin. Och det är Lars Lerin liksom, från Värmland som har gjort den. Och det är jag så stolt för som värmlänning. Ja, den är, det är en lysande affisch. Den bästa vi har haft.